varje natt, varje stund, varje timme, varje sekund är vår kärlek som en flod för utan slut. Med en känsla som magi som ska vara vår tid. 37 innan, men detta är alltså 138. Ja. Och det är ju faktiskt värt att skåla lite, va? Ja, just det, ska vi göra. Jag glömde. Ah, det tycker jag. Jaha. För den nya singeln. Öppnar du? Herregud, ska det här gå till? Där, ja! Är vår tid runnit ut? Men du vet att jag finns här när stormarna hör oss att ut. När änglarna tar vid och vägarna tar slut. Hej och varmt, varmt välkomna ska ni känna er till min streaming som kommer att vara den 10 maj klockan 20 och den kommer gå av stapeln i Kina hos min fotograf Hans Persson. Den kommer också sändas genom dansmassidan.com och på min Facebook och givetvis YouTube också. Och den innehåller givetvis mycket material från min senaste skiva där man kan också köpa skivan till ett väldigt, väldigt bra pris och man kan vinna lite saker. Det blir också presentation av den senaste nya singeln som jag är så glad för och även blir det en avdelning där jag kommer hylla mina fina älskade vänner i Two Lives. Så det kan ni inte missa. Varmt välkomna till oss den 10 maj 2000. Puss och hej! Det är att jag önskar bara vara med dig. Låsa alla dörrar, glöm att det finns någon som väntar på dig. Ensam är med dig, är jag en förlorad. Glömmer tid och rum här i dina armar. Allt det som jag vill är att vara ensam med dig. Could have loved you better. Didn't mean to be unkind. You know that was the last thing on my mind. You know that was the last thing on my mind.